För etablissemanget handlar EU numera om stentavlor som Gud Fader har lämnat på ett berg. Och folket ska hålla käft. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. I förra veckan avslöjade etablissemanget sin oduglighet igen genom att ytterst hånfullt göra ner ett angeläget initiativ från Jimmy Åkesson. Än en gång avslöjade etablissemanget att de har slutat jobba för Sverige och det svenska folket. Den här gången handlade det om vår nationella frihet och självständighet. Ingen liten grej precis. Det som hände var att SD kom med några förslag på hur vi ska tackla ett väldigt allvarligt problem som växer sig större för varje månad som går. Att EU håller på att ta makten över Sverige. Vi gick faktiskt med i unionen för att få de fyra friheterna. Fri rörlighet för varor, tjänster, kapital och människor. Inte för att sättas under förmyndarskap av ett gäng politrucker i Bryssel. Vilket är precis vad som håller på att ske. Man hör allt oftare rent absurda fraser som EU säger nej till, EU tillåter inte, EU stoppar. Och så någon enstaka gång, EU tillåter och då förväntas vi vara tacksamma. Jag säger bara, fuck off EU-pampar! Det svenska politiska etablissemanget är så förblindat av den kvävande konsensus om en Sverigeförstörande politik som de har skapat att de fullständigt flipprar ur av chock när en ledande politiker plötsligt har fräckheten att tänka på Sveriges bästa. Saken blir ju inte bättre ur deras perspektiv av att det är etablissemangets hatobjekt nummer ett, Jimmy Åkesson, som är den politikern. Det börjar med att Jimmy Åkesson den 2 maj skrev en debattartikel i Aftonbladet att det är dags att utvärdera det svenska EU-medlemskapet. Under rubriken EU är på väg att bli en tvångströja för Sverige skrev han bland annat, citat, det gör att tyska, polska eller franska politiker i praktiken kan bestämma över vilken bil du ska få köpa, hur dyr bensinen ska vara eller vilka träd du ska få hugga ner på din egen mark. Detta är ett demokratiskt problem som ingen förutom vi tycks ta på särskilt stort allvar. Bara det faktum att över 60% av alla beslut i svenska kommuner och regioner påverkas av EU-beslut är häpnadsväckande. Andra länders politiker och byråkrater som vi inte kan välja eller avsätta har idag större inflytande över svensk lagstiftning än jag och mina folkvalda kollegor i Sveriges riksdag. Slutcitat. Åkesson har helt rätt och det är extremt allvarligt. Men inget annat parti än SD verkar se något som helst problem med detta. Det är ofattbart och säger en del om hur långt det odugliga politiska etablissemanget från båda politiska block har fjärmat sig från sitt egentliga kärnuppdrag, att tjäna det svenska folket. Observera att även de så kallade borgerliga partierna alltså sällar sig till de odugliga. Om du uppskattar det jag gör så stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar i kampen mot politisk dårskap. Ditt stöd betyder mycket för mig. Sen laddade han om Åkesson i en debattartikel i Svenska Dagbladet. Där lanserade han tillsammans med SDs EU-parlamentariker Charlie Weimers några förslag på åtgärder för att stoppa ytterligare maktöverföring från Sveriges riksdag till Bryssel. De gick inte så långt som att försöka reversera den omfattande maktöverföring som redan har ägt rum. Nej, de nöjer sig generöst nog med att försöka stoppa ytterligare maktöverföring. Men bara det är för mycket för vårt pinsamt svekfulla politiska och mediala etablissemang. Bryssel ska tillåtas ta makten över Sverige. Basta! Till exempel ägnar Expressen hela sin ledare åt att fullkomligt mosa SD för förslagen i debattartikeln.
Tidningen börjar redan på framsidan med att påstå att det är pinsamt för SD. Ett märkligt påstående. Varför i hela friden skulle det vara pinsamt? Sen blir det värre. Jorden anropar Jimmy Åkesson är rubriken för ledaren. Då ska läsaren förstå, är det meningen, att Jimmy Åkesson är en skogstokig extremist som fullständigt är ute och cyklar. Av bara farten passar Expressen på karaktärsmörda den brittiska politikern Nigel Farage, bara för att han drev fram Brexit, som det brittiska folket rustade ja till. Expressen skriver så här om Åkesson med anledning av att han i debattartikeln inte kräver ett svenskt EU-utträde. Och jag citerar. Men än går han inte full Nigel Farage, den skamlöse och underhållande populisten i UK Independence Party som drev fram folkomröstningen i Storbritannien. Resultatet ledde till Brexit. Slutcitat. Skamlös, underhållande och populist var det. Det är ord och inga visor det, så låter det när det malligt överlägsna politiska etablissemanget bestående av idel pampar som växt fast vid makten gör ner ett folkligt initiativ. Nigel Farage borde alltså känna skam, menar Expressen, för att han föreslog ett brittiskt EU-utträde, ett förslag som det brittiska folket sen höll med om. Är det inte precis så en demokrati ska fungera? Olika debattörer och olika partier tycker olika, lägger fram olika förslag och sen avgör folket. Det trodde jag, men jag har tydligen missat något. Etablissemanget tycker att demokratin, som de ständigt säger är hotad, går ut på att de själva alltid ska få sin vilja igenom och folket ska hålla käft. Vem är det egentligen som står för hotet mot demokratin? Expressen visar ett monumentalt förakt för det brittiska folket eftersom detta har mage att välja att lämna EU. Där gick folket minsann långt över Expressens gräns. Jajamän, demokrati är jätteviktigt, den ska vi hylla i högstämda tal. Men folket får banne mig inte missbruka den genom att komma med egna idéer, tycker Expressen. Det som Jimmy Åkesson och Charlie Weimers skrev i Svenska Dagbladet, jag ska snart gå igenom det, var förslag på åtgärder med två syften. Dels att säkerställa att ändringar som innebär riktigt stora maktöverföringar från Sveriges riksdag till EU framöver inte ska genomföras utan svenska folkets godkännande. Dels att sända signaler till EU om att Sverige faktiskt har en gräns för hur mycket eftergifter vi är beredda att göra för dem. Expressen hånar det senare genom att skriva, citat. Skulle EU darra av rädsla och släppa igenom nästan allt Sverige begär om vi hotar med Swexit? Jorden anropar Jimmy Åkesson, slutcitat. Åkesson framställs alltså som en lallande idiot. Men den som kan det allra minsta om förhandlingar vet att det är ett psykologiskt spel. Att inte vara för angelägen är själva grunden för att lyckas i förhandlingar. Att göra trovärdigt att man faktiskt kan lämna förhandlingsbordet och skita i alltihop ger en väldig styrka. Det är grundläggande kunskap och lätt som en plätt att fatta för alla normalbegåvade. Dock inte för Expressen, uppenbarligen. Tidningen för också fram åsikten att Sverige är ett så litet land att EU skiter fullständigt i om Sverige lämnar unionen. Vad de inte nämner är att Sverige är nettobetalare. Vi betalar in betydligt mer till EU än vi får tillbaka. Och vi sponsrar alltså EU. Till skillnad från en hel radda fattiga och halvt dysfunktionella medlemsländer som får enorma nettobidrag från EU och alltså är i behov av sponsorer. Sen gick Dagens Nyheter ut på ledarplats med samma hysteriska tonfall som Expressen. DN tycker att Jimmy Åkesson och Charlie Weimers försöker lura väljarna och att deras debattartikel är vansinnigt oseriös. Tidningen skriver föraktfullt. Med sina feberdrömmar om Swexit avslöjar Sverigedemokraterna hur frikopplade från dessa verkligheter partiet är.
Det politiska etablissemanget reagerar lika märkligt som Expressen. Och Dagens Nyheter. Exempelvis citerar Aftonbladet en källa inom Moderaterna som verkar vara någon slags förhandlare i EU som tycker att hans position inom EU försvagas av Jimmy Åkessons utspel. Sverigedemokraterna skämmer ut Ulf Kristersson under svenskt ordförandeskap, säger den moderata källan. Skämmer ut? Det är ju absurt! Som sagt, att visa styrka, självförtroende och ställa krav stärker en förhandlingsposition, inget annat. Liberalernas partiledare Johan Persson är också kritisk mot Åkessons utspel. Såklart, han är ju en undergångspolitiker, fast förankrad i den politiskt korrekta sekten. Persson har skrivit på Twitter, citat: Jimmy Åkesson vill inte lämna EU, samtidigt som vi ska förbereda ett utträde genom att ändra i grundlagen. Det går inte ihop. Som exempel har EU precis levererat en rejäl ambitionshöjning för att vi ska klara klimatutmaningen. Riktigt dumt att sitta och Brexit-spåna. Slutcitat. Tidigare twittrade Johan Persson, citat: Det är helt uteslutet att vi skulle ompröva vårt EU-medlemskap. Svårbegripligt hur någon efter Brexit-haveriet ens kan tänka tanken. Slutcitat. Johan Persson är en idiot. När man cementerar Sveriges EU-medlemskap så som han gör, lägger man verkligen en bra grund för EU-pamparna att kunna köra över oss hur mycket som helst. Man lägger sig platt på rygg och ropar: Kör över mig bara! Men EU har blivit religion för etablissemanget. Det handlar inte längre om att kontinuerligt utvärdera vad vi får ut av medlemskapet och sätta det i relation till vad det kostar i form av pengar och minskad självständighet. För etablissemanget handlar EU numera om stentavlor som Gud Fader har lämnat på ett berg och som vi har att rätta oss efter. Annars hamnar vi i helvetet där vi brinner för all framtid. Sverigedemokraterna har hädat, därav etablissemangets vrede. Arja Andersson, alltså socialledaren, är också arg. Förstås. Hon säger, och jag citerar: När det största partiet i regeringsunderlaget börjar prata om att lämna EU blir det väldigt pinsamt för Ulf Kristersson. Slutcitat. Även hon är alltså inne på skam. Varför skulle det vara skamligt? Vad är det för underliga referensramar hon har? Sen lyckas Arja Andersson få det till något så absurt som att Åkessons utspel gynnar Vladimir Putin. Jag citerar henne. Den enda som är nöjd med denna typen av utspel, han sitter i Kreml. Det är exakt den här typen av splittringsdiskussioner som gynnar Putin. Slutcitat. Så svenska folket ska inte få kräva att Sverige sätts i första rummet, för det leder till splittring som inte får förekomma. Hur var det nu, Magda, du som brukar säga att demokratin är hotad? Vad går demokrati ut på egentligen? Nu ska jag sammanfatta vad Jimmy Åkesson och Charlie Weimers faktiskt skrev i den fruktansvärda, pinsamma, splittrande och Putin-främjande debattartikeln i Svenska Dagbladet. Till att börja med, citat: Kärnan i vår demokrati, att lagstiftning ska ha stöd av en majoritet i riksdagen, är nu bitvis en illusion då riksdagen i realiteten är tvungen att klubba EU:s rättsakter även när dessa saknar stöd. Slutcitat. Ja, det är sant och som sagt oerhört allvarligt. Bara denna mandatperiod har mer än 6100 nya rättsakter antagits i EU, och i många av dem har Sverige blivit överkört eller utmanövrerat, skriver artikelförfattarna. Åkesson och Weimers skriver vidare att Sverige förlorar många förhandlingar i Bryssel och att det har gett upphov till talesättet kompromissvillig som en svensk. I klartext alltså, i Bryssel är Sveriges förhandlare kända som svaga mesproppar.
Det står i debattartikeln att det finns en tumregel för att utvärdera hur väl ett land har lyckats i en förhandling på EU-nivå. Och den lyder så här. Om motparterna berömmer Sverige för att ha tagit ansvar, då har vi förlorat. Om motparterna är arga som bin och besvikna på att vi inte tar ansvar, då har vi vunnit. Problemet är att vi får väldigt mycket beröm av EU. Nu vill SD utreda hur Sverige kan förhindra att ännu mer makt flyttas från riksdagen till EU och hur vi kan maximera vårt inflytande och nå bättre förhandlingsresultat. Det är för det första uppenbart, menar artikelförfattarna, att Sverige borde driva många fler beslut till EU-domstolen. Men det räcker inte, menar Jimmy Åkesson och Charlie Weimers. De för fram två förslag som de kallar mönsterbrytande och som de säger skulle innebära ett paradigmskifte i vårt sätt att förhandla. Jag citerar. För det första borde Sverige lagstifta om ett folkomröstningslås. Det är en lag som stipulerar att alla maktöverföringar av betydelse eller nya eller större krav på inbetalningar först måste godkännas i en folkomröstning. Detta är inspirerat av lagstiftning som infördes 2011 av de brittiska, konservativa och liberaldemokratiska partierna. Bara vetskapen att varje beslut om maktöverföring ska underställas medborgarna skulle bromsa de värsta övertrampen från Bryssel. Slutcitat. En väldigt bra idé tycker jag. Etablissemanget brukar ju som sagt hela tiden tjata om att demokratin är hotad. Till exempel om sossarna inte får tjäna storkovan på att sälja lotter på ett sätt som de har riggat för sig själva. Men i det fall som den här debattartikeln behandlar, handlar det om att förlora demokratin på riktigt. Och det låter som att ett folkomröstningslås verkligen kan utgöra ett visst skydd för det vi har kvar av demokrati. Artikelförfattarna skriver vidare att det är bråttom att införa ett folkomröstningslås eftersom det redan finns flera oroande förslag från EU-pamparna. De vill avskaffa enhällighet vad gäller utrikespolitik och skattepolitik. Och så finns det planer på att inrätta flera nya efterföljare till den så kallade coronafonden. Den innebär att cirka 750 miljarder euro ska delas ut över Europas länder under 7 år. EU ska ta lån för att kunna genomföra det, vilket skuldsätter medlemsländerna ända fram till år 2058. Sug på den! Sverige väntas bidra till coronafonden med cirka 150 miljarder kronor, men får i vanlig ordning mycket mindre tillbaka, eftersom alltihop går ut på att vi ska sponsra de fattiga medlemsländerna. Det finns också planer på att höja EU-avgiften, införa EU-skatter och införa en gemensam finanspolitik. Ett antal stora och tunga maktöverföringar från Sverige till Bryssel ligger alltså i pipeline. För det andra, enligt Sverigedemokraternas debattartikel, bör Sveriges regering och riksdag vidta åtgärder som utgör förberedelser för att kunna gå ur EU. Observera, det är inte Swexit de propagerar för, utan bara förberedelse för det. Syftet är att skicka en signal till Bryssel om att det faktiskt finns gränser för hur mycket Sverige låter sig hunsas. Psykologi och förhandlingstaktik alltså. En självklar åtgärd i ett sådant förberedelsearbete är att stryka de formuleringar som finns i grundlagen om att Sverige är med i EU. Vi bör också, enligt artikelförfattarna, studera hur britternas utträde ur EU hade kunnat genomföras på ett bättre sätt. Och vi ska träna upp en kader av tjänstemän till att bli experter på EU-förhandlingar. Vidare menar artikelförfattarna att vi i utredningsform bör analysera hur de negativa effekterna av vårt EU-medlemskap kan minimeras. Exempelvis ta reda på vilka tidigare EU-direktiv som Sverige har överimplementerat för att visa upp sig som brorduktig. Där så är fallet ska lagstiftningen skrivas om så vi hamnar på EUs miniminivå, menar Jimmy Åkesson och Charlie Weimers. Det låter väldigt klokt. Generellt tycker jag att det som föreslås i den debattartikel som väckt etablissemangets vrede är alldeles utmärkta förslag
som det är helt naturligt att genomföra. De är inte det minsta extrema, tvärtom högst måttfulla mot bakgrund av att Sveriges självständighet håller på att avskaffas. Ändå går de bananas av chock, det politiska och mediala etablissemanget. Det visar var vi har dem. Det visar hur extrema de är. Det visar att de inte jobbar för Sverige. De har blivit överste präster i EU-religionen och predikar nu att vi måste ge större och större offergåvor för att blidka de globalistiska gudarna. Skriv gärna upp det på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Som sagt, om du gillar det jag gör så stöd gärna min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar i kampen mot politisk dårskap. Ditt stöd betyder mycket för mig. Kampen går vidare. Nu fan räcker det.